Se fan otroligt att den här vapnet är så jävla bra på alla sätt. Är det någon spånare så in på minimappen? Äh, vad shotgun är! Och så trappan, 2-3 stycken. Nej, det menar du inte va? Surprise! Alltså, aj! Det är otroligt att du skulle blocka mig själv! Du banni hoppade ut precis också! Jag skulle, och dessa då visste att han låg där och skulle dra han i huvudet. Jag fick in ett skott, ett headshot, och sen bara pff, kommer någon i vägen och han kan skjuta igenom dig hur bra som helst. Det hoppas jag inte. Nej, nu är det slut. Jag blir arresterad åt helvete. Och han ligger i... och så... Och så... Han utstämt det med dig också. Man kan hoppa inte då. Va? Men! Det är det jag säljer där uppe igen. Ja, det var en TV som försökte träffa dig. Men han fick det. Sitt ner gossa! Du var snipers! Kolla in mot gången där! Jag kan inte se så långt. Jag var glad för det. Fan, jag hoppar ner. Är det MG eller nej? Ja då! Jävlar. Aj, jag kom med RPG-serna! Aj! Hej! Missar jag! Woo! Hej då! Nu så! Nu så! Nu var det slut med recon-sen! Aj! Vi skjuter genom den glipan där! Ja. Nu har de 50 istället. Nu är din respawnar. Missar jag den? Eller hoppar han ur den? Han dog. Aj, det är mers! Och han kommer att pegg igen. Fan, det kommer ju transporthelgen hit då. Kan vi leka? Fan, jag missar ju. Kapo! Kotten kommer! Var är jätten då? Kom då, kom då! Ska vi bråka någon av era jets då? Kom då! Kom då! Men slut! Wait. Boom! Jag ser Hulkrat! Jag har en Bastion nu! Åh! Han är död! Rev av en jävla! Jag permarev av Bastion! Det hjälpte inte, han dog ändå!
stora apa i vår barn. Nu är deras tank död i alla fall. Nu är deras grabb död. Okej, det här är inte bra. Vad är en bestia nu i alla fall? Därför. Men du, och vilken jävla hook då! Och fy fan! Men du! Genji ovanför oss. Nej, han är där. Vår bestien fick två stycken. Han var inte deras. Nu är skölden där i alla fall. Ja, bestien fick deras bestien. Nej, bestien är kvar. Torbjörn dog. Nu är deras bestien där. Jag skulle ha följt efter den där. Nej, jag har. Nu är Youngkatten här. Nu är katten on sniping mode. Jag tror Youngkatten är någonstans, va? Här är deras healer nu. Nej! Healar dig lite. Åh, oh, han är död.